Hej! Nu är det dags att göra julgodis och idag ska vi göra ischoklad med smör. Börja med att förbereda ett vattenbad. Häll i hälften av chokladen och låt den smälta. Sedan tar du bort bunken och ställer den på en bänk. Rör i resten av chokladen och låt den smälta. Sedan tillsätter du smör i den smälta chokladen. Jag tycker om att använda spritspåse för det är enkelt och smidigt. Häll i chokladen och låt den svalna lite innan du börjar spritsa ut den i aluminiumformarna. Man kan ju toppa med allt möjligt, men jag har valt att toppa med lakritspulver, turkisk peppar, polkagris eller strössel. Receptet hittar du på bloggen. Lycka till!